Jag heter Petra Dalunde då, som sagt. Och jag är en yogini, en goraiko och en Pokémon Go-spelare. Om vi börjar med det sista då, så kan jag säga att vi tre, fyra stycken som håller det här gymmet här utanför just nu. Det är jag och så är det clown Erik och sen så är det Bergman H och så är det Optimus Prime. Och vi är två 30-levelare där och vi tillhör lag Mystic. Så om det är några Mystic så gå och fyll på nu så att vi håller och kör upp det till 10. Ni som inte vet vad jag pratar om, ni har jättemycket kul kvar att göra kan jag säga. Jag är också goraiko. Det betyder att jag har gått upp för berget Fuji och sett solen gå upp där. Och under de 6 timmarna det tog så förstod jag hur man bygger upp någonting. Man bygger upp någonting från botten och upp och ett steg i taget. Det blev otroligt tydligt, för så fort jag tittade upp mot toppen på vägen upp så blev jag alldeles bara shit, jag kommer aldrig klara det här. Det går inte, det är helt omöjligt. Men så länge jag höll blicken liksom och var i steget så kände jag men det här känns ju faktiskt ganska bra. Det lärde jag mig där. Och sen så är jag yogini då, så att jag yogar minst en timme varje dag. Jag undervisar också yoga ett par gånger i veckan och jag kan rekommendera alla som inte har provat på, prova på. Det håller mig otroligt närvarande i nuet och jag har också en fantastisk förmåga att hålla fokus. Varför tror jag berättar allt det här då? Jo, därför att jag håller faktiskt på att odla en testbädd i Kista tillsammans med min kollega Åke Lindström och en massa partners och kompisar. Och då behöver man ha en ganska många olika udda egenskaper. Och det visar sig att de här egenskaperna passade väldigt, väldigt bra för att bygga. Det vi gör här, det gör vi i en urban miljö. Och vi gör det på ett not boring sätt. Ja, vad är not boring då? Ja, det vill säga vi använder inte ordet smart. Vi använder inte ordet digitalt eller framtid. För då tycker jag att man låser in sig i en massa föreställningar om vad det är. Not boring får mig lite utanför boxen. Det vill säga att jag kan tänka lite nytt. Det är stiftelsen Elektrum som bildades här för 30 år sedan och började samverka i Triple Helix som ligger bakom det. De bad oss att ta fram någonting nytt eftersom digitaliseringen hade ställt allting upp på ända. Och nu ville man fortsätta samverka men man visste inte riktigt hur. Så svaret på det var att vi skulle ta fram en öppen testbädd och samverkansarena där alla kunde komma och göra massa spännande saker tillsammans. Och det som jag tänkte göra nu var att berätta om ett exempel, en startup som ska starta i den här testbädden som strävar efter att bidra till global goals, de globala hållbarhetsmålen. Då kan vi visa hur man både skapar en massa spännande sammanhang och bidrar till bra saker. Det är Quantified Planet och Maja Brisvall. Hon kommer att stå på den här scenen 3:30. Så vill ni veta mer om själva projektet och hur hon har jobbat och sådär så får ni komma hit då. Men hon har fått nu okej av Vinnova att köra det här. Hon bygger en testbädd i våran testbädd. För att kunna leverera data som i realtid visar hur det går för städerna i strävan mot att nå de globala hållbarhetsmålen. Så hon har slagit sig ihop med Fastighetsverket, med oss, Kista Science City där jag jobbar, Danneman och en massa flera spännande, intressanta Husqvarna också, med rätt viktiga aktörer för att köra det här projektet. Och då ska Husqvarna donera små gräsklippningsmaskiner som kommer åka omkring i Kista, i Vaxholm och i Stockholms stad. Och de kommer att vara pimpade med sensorer som levererar luftkvalitetsdata, bullerdata, UV-strålningsdata och några andra data. Och det ska skickas upp i ett moln. Och sen så ska det visas i en graf. Så att man ser hur det går. Hur ser det ut? Hur ser luftkvaliteten ut? I Kista, i Vaxholm och i Stockholm. Sen kommer de göra samma sak i San Francisco. Och då kommer vi kunna börja jämföra om det är någon skillnad mellan Stockholm och San Francisco. Och sen så småningom så kommer de bygga ut det här så att alla städer i hela världen kommer att kunna ladda in sin data. Så kommer vi kunna börja jämföra oss med varandra i form i de här olika delarna.
Och sen så har hon ett mål som jag tycker är det roligaste och lättaste för mig då. Det är att man kan donera sina steg. Det vill säga, det är ett hälsomål då, ett av FNs hälsomål. Då kan jag donera min data som jag får när jag har slutat gå för dagen i telefonen. Kan jag skicka den? Och så kan man börja titta på hur folk rör sig. Är de aktiva eller inte aktiva? Är de mer aktiva i Stockholm än i San Francisco? Eller är de bara duktiga på att leverera data? Där kan vi få intressant. Det är hennes projekt. Och vi ser då att i våran testbädd så kommer hon då till exempel kunna ha ett ideaton. Om hon vill få ny input eller få fler att använda det. Hur ska jag göra det? Hur ska jag kommunicera det här? Då kan hon komma till våran arena. Och så hjälper vi till att bjuda in och så kan hon få ett ideaton. Eller om hon behöver lösa någonting tekniskt, ha ett hackathon. Hon kan också visa upp resultat. Ha en stor skärm där hon visar den här datan löpande över dagarna i realtid. I vårt skyltfönster som vi har. Hon kommer också att i projektplatsen som vi har kunna slänga ut frågor eller problem som hon har och interagera med andra projektägare och partners här. Hon kommer att kunna testa olika typer av nät och köra den här datan i. Ska hon ha ultra narrowband eller ska hon köra i 2G? 2G kanske är bra för då kan man köra det i utvecklingsländer och så vidare. Allt det har vi i den här testbädden. Och det är hela poängen. Det du kommer med, det är en idé. Och så tar du med en massa kompisar. Och så gör du roliga saker. Och så skapar ni en massa nya möjligheter tillsammans. Det är poängen med Urban ICT Arena. Idag har vi 26 projekt igång. Vi öppnar om en vecka precis med näringsministern. Marcus kommer att finnas där. Med flera. Vi har en landshövding i panelen också. Och ett finansborgarråd och en massa vd:er och kul folk. Så ni är hjärtligt välkomna. Och vill ni starta projekt eller göra kul saker tillsammans så är ni också hjärtligt välkomna till att vara not boring med oss i Urban ICT Arena. Tack så mycket Petra. Tack. Himla bra. Finns det någon plats man kan gå till då eller? Alltså, vi har både fysiska platser i Kista då, än så länge. Och sen har vi digitala platser. Vi har vår webbplats till exempel som man kan besöka. Men det finns en fysisk plats också som man kan gå och hänga liksom och få lite idéer. Eller ja, i Kista. Hela Kista? Ja, men alltså Kista är full av en massa coola platser man kan hänga i. Okej. Jag gillar det här med Husqvarnas gräsklippare. För det måste ju vara en bra ny affärsidé för dem att sälja gräsklippare till Kista och San Francisco, för där finns ju inget gräs, men då kan de göra andra grejer. Alltså det är jätteroligt. Ja, har vi några frågor om Urban ICT Arena? Det var väldigt tydligt vad du beskrev. Jag tycker det ska bli spännande att följa. Hur många projekt vill ni ha? Alltså, det finns inga gränser. Men jag har i min verksamhetsplan tagit höjd för 200 under nästa år. Det finns en viss risk att det blir fler. Tanken måste ändå vara på något sätt att de här måste umgås ändå, va? De ska på något sätt förmera varandra i den här arenan. Ja, och det gör vi i arenan, alltså där vi möts. Där vi har rundabordssamtal eller seminarier eller evenemang. Då har man möjlighet att utbyta erfarenheter och kunskaper och kanske hitta nya affärer tillsammans. Det är ganska kul. Men det är det inte, men alltså det här med plats, är det inte fortfarande, jag vet att vi är på väg mot det, att liksom befria oss från platsen, men är det inte ett behov av platsen då? Alltså man tänker de här olika SUP 42 och sånt där, liksom man flyttar in i hus liksom, så har man, här är vi, kom hit och här finns fik och här finns, skulle du inte ha något sånt? Jag hör vad du säger, och den dagen det finns behov, alltså att det är flera stycken som uttrycker att de behöver det, så kommer vi lösa det. Grejen är så här, vi gör bara precis det som våra partners och projektägare efterfrågar. Vi är 2,5 pers som kör det här. Och vi försöker... Du är en operating officer, alltså det är... Så att om det skulle komma en massa som sa, vi behöver någonstans att sitta tillsammans, Petra. Då fixar du det. Då löser vi det. Jättebra. Mm. Tack så mycket, Petra. Du ska få choklad. Ja. Jag får fråga dig. Du säger 200 projekt.
Vad gör ni med dem? Alltså, vad erbjuds de? Är det att träffa varandra och att hitta de här affärsmöjligheterna? Eller är det också någon typ av infrastrukturplattform man kopplar upp på? Som jag visade på förra bilden så har vi har en massa, vi har 5G, Ericssons forskningsnät i 5G. Vi har 2G och vi har två starters, 6LowPan och vi har troligtvis LoRa. Ja, ja. Klaus nickar. Vi kommer att ha ett LoRa-nät också. Vi har fiber. Så infrastrukturen är ju... där. Den är fysisk, även om Bosse inte får någon kontorstol att sitta på. Nej, det finns inget kafé. Precis. Så den har vi. Och så har vi hela sammanhanget tillsammans. Så ja, absolut. Och sen så hoppas vi också, vi bygger ju en kunskapsdatabas så vi kommer ha en massa kunskap att dela med oss av. Erbjuder ni användarna i form av de som finns i Kista då också? Erbjuder vi? Användarna i form, alltså en grupp... De som pioneers, bor i Kista. De som vill vara med och alla som vill vara med får vara med. Ja. Och så alltså, behöver man ha studenter eller så till hjälp i projekt eller så kan vi ordna det också. Alltså, det är fråga efter det ni behöver. För det började för rätt många år sedan man kunde gå runt i butiken och få lite reklam när man passerar runt och så där. Då var man ju delaktig som en besökare i Kista. Är jag fortfarande delaktig om jag kommer till Kista? Och det kommer du kunna vara. Jag fick precis ett mejl av Telia som smäller upp ett wifi till oss alla där vi kan interagera. Vi har en fråga till. Varsågod. Hej, Fredrik von Essen heter jag, IT-telekomföretagen. Det är egentligen mer en reflektion, en fråga och också egentligen inte någon särskild... Men inget långt föredrag, Fredrik. Men ja. Det är svårt att sammanfatta, men jag vill tacka alla talare på den här förmiddagen. Jätteintressant, snyggt sätt att paketera det som egentligen inte är någonting nytt, tycker jag. För teman igen är det här med förändringsledning är viktigt, samordning, standardisering. Och min reflektion är kopplad till det som står där, boring. Och boring var också teman för den första presentationen. Min reflektion stensäkert fråga, finns det någon spelifieringslösning som gör att folk inte uppfattar förändringsledning, standardisering och samordning som boring? Ja. Ja, det var en reflektion. Ställer du den frågan till mig? Ja, du kan börja försöka svara. Nej, det måste ju vara på individnivå. Alltså boring i sig, det är mycket, det är så inte jättekul att sitta och administrera, det är inte jättekul. Men det gör ju att jag kan göra en massa not boring saker sen. Jag tror att om man tänker sig att nu ska vi administrera, hur skulle jag kunna administrera på ett not boring sätt? Så kanske åtminstone kan dra upp mungiporna lite grann. Det kan kännas lite lättare. Vi använder det som en metod på hur vi försöker göra saker. Istället för att köra en roll-up eller beach flag i min testbädd så då tog jag min cykel och så kopplade jag upp den mot Ericssons 5G-nät och så satte jag en skylt på och sa att det här är världens 5G-uppkopplade not boring 5G-bike. Och det har funkat alldeles utmärkt och folk tycker att det är kul. Jättebra, Petra. Tack så hemskt mycket. Tack. Tack.